Jag måste fråga, vad tycker du om filmen? Ja, det var rolig. Får man väl säga. Det är ju inte som Osa-Nisse, men det var skoj alltihop ändå. Man är ju van i de här gamla filmerna. Nej, det var väl inte riktigt vad... Men det var jätteroligt. Jag måste fråga, vad tycker du om filmen? Ja, det var rolig. Får man väl säga. Det är ju inte som Osa-Nisse, men det var skoj alltihop ändå.